Nu ska jag göra en vinägrett som jag brukar göra när jag lagar mat hos folk. Brynt smör och sojavinägrett. Smör, soja, lite vinäger och sen så ska vi infusera smöret med lite örter. När smöret börjar bubbla så kan man gärna vispa det så att det bryns jämnt och inte bränner. Så där då, nu börjar det bli lite brynt och gyllene och dofta så här lite nötigt. Då vet man att det börjar närma sig. Och sen när det liksom slutar smattra om det, då vet man verkligen att det är på gång liksom. Nu ser det ganska brynt och härligt ut. Så där då, är det dags att ha i lite soja. Någon droppe vinäger. Och sen det här är liksom, det här är timjan, det är rosmarin, lagerblad. Och det är mest bara för att man ska få lite så örtighet i smöret. Redo att serveras, funkar till allt. Gör den du också. Lycka till!